Tjo, tjo, tjo allihopa! Idag ska vi köra Game of Ome episod 3! Du, en fråga viskar mitt öga att du skulle få... Nej, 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 nej! Han har ju kommit, det har kommit en uggla nu. Va? Ugglan kan ju bära mer likes. 7200! 7200 likes! Det är ju mer än vad jag får på min mammas videos! Pontus Rasmusson. Ja, eller hur? Okej, okay, vi gör så här. På den här videon, 10 000 likes. Aha. Så kör vi, alltså från midjan neråt, helt nakna i nästa video. Inte så att ni kommer få se någonting, tyvärr. Men vi kommer. Men vi gör det. Alltså vi svär på allting att vi kommer göra det nästa video. Om det här får 10 000 likes. Glöm inte, om du är ny här så prenumerera där nere på prenumerera-knappen. Den är röd ifall du är färgblind. Är det klokt? Okej, så vid det här laget så vet de flesta säkert hur Game of Ome funkar. Om ni inte vet vad det är så kan ni kolla på de andra videorna, där förklarar vi allting. I alla fall, dagens utmaningar. Bokstaven O. Hitta någon som kan fler än 3 decimaler av pi. Oh shit! Okej, hur många kan du? Jag vet inte ens var det börjar, va? 3,14. 3,14. Bokstaven O. Lyckas pranka någon. De måste gå på det. Utmaning E. Få flest att skippa, den andra får inte störa. Det fick man förra gången, bra. Men nu får man inte störa. Utmaning T. Få en jävla snap någon jävla gång. Har jag skrivit här. Utmaning V. Få någon att swisha sin förälder. Vi tänkte... Alltså man ska swisha bort en förälder. Swisha bort... Ja, nej, precis. Swisha bort till oss. Att man ska swisha en liten slant till sin förälder som är en liten gåva liksom. Ingen kommer ju vilja göra det. Stensa på sig vem som ska börja. Okej. Och då 1, 2, 3. Okej. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okej, jag börjar med den här. För den här är lätt. Jakob, räcker du? Jag gillar dig. Tack. Kör! Dina 2 minuter börjar nu! Jag måste hitta en riktig intellektuell individ alltså. Du är intellektuell. Hello. Jag ser att du runkar också. Hej. Nej. Nja. Vadå, nah. Hur många decimaler kan du från pi? 3,14. Jag ska hitta någon som kan fler än 3. Det var ju liksom det som var hela grejen. Bara, jag ska bara hitta... Kan du 3? Nej, du kan inte. Vet du vad pi är för något? Jag vill bara veta, vet du vad pi är? Hallå. Vet du vad pi är? Pi. Nej. Vänta. Han har inte kommit så långt i matteboken. Jag menar, jag tittar vad det är. En minut har gått nu. Hur många decimaler av pi kan du? Ja, hur många, vad är det då? Min kuk. Oh! Okej, okay, hej! Hur många decimaler av pi kan du? Jag vet inte alltså. Amen! Ja, kan du pi? Hur många decimaler av pi? Vad heter det? Hur många, amen! En minut. Okay. Hur många decimaler av pi? Åh, han var lärare. Ja, det var han hade kunnat många, kan jag säga direkt. Hur många decimaler av pi kan du? Säg 3 decimaler av pi! 3, 2, 2, decimaler av pi! Din mamma! Gol. Va? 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 Vem var det? Vem var det? Va? Va? Vem var det? Vadå, vem var det? Min kuk. Alltså, vad det... Nej, vad till nu inte! I'm sorry, Miss Johan. I have no time! Nej, jag failar som vanligt. Då ser vi... Ja, du får ledigt tvätta hemma innan du ska hålla på med mitt änt på ledigt. Och den kan vara sånt här, liksom. Så här, du är där och så är jag här. Undrar om alla rövhål är lika stora på alla människor. Okej, du får 2 minuter från och med... Nu! Hej! Jo, alla, det är du från YouTube. Hoppas jag dör. Det är från YouTube. Vad är... Kan du säga pi? Vad kan du... Hej, hej! Shit också, fan! Vet du vad pi är? Va? Vet du vad pi är? Pi? Ja, det är 3,14. Och sen efter och sen det? Ja, de kan jag inte. Aj! Nej, men Jerry! Hej! Vet du vad pi är? 3,14, eller? Och sen efter det? 8, 8, 8, 8 så här skit, eller? Nej, jag vet inte. Nej. Hej! Vet du vad... Jag ändrar språk. Ja, det kan jag. Vet du vad pi är?
Jaha, det är Island. Storbritannien. Hallå, Scheisse Mattias! Scheisse Mattias. Hallå, Scheisse Mattias! Hallå, Scheisse Mattias! Ah, ja. Weiss du... Åh, varje gång! Hey, yo, what's up, dog? What the fuck? Har du haft matte i skolan? Nej, jag vill träffa dem nu direkt. Har du lärt dig om hur man räknar ut omkretsen på en rund? Gör en video. Kanske. Kanske? Varför låter det som grannen Måns? Fortnite nerd. Ja, vi hör inte er nu, hej då. Okej, ännu en challenge misslyckad. Jag har O, Mattias har O. Vad är det som bara på K och K? Kommentera. Jag vill ditt be om ursäkt till alla er där ute för att jag pallar det inte. Förutom, vi klarar inte någon jävla förutom, challenge. Eller, förutom Ludse, men vi klarar inte en jävla challenge på tre videos. Tror du att Erik kollar på den här videon? Erik? Och Jakob. Även Evelina. Adam. Men tror du att Evelina ser på den här videon? Och bara säger till Matilda, hennes kompis, bara, oh my god, de har sett en ny video. Nu är det över till nästa challenge. Det här borde ju vara ganska lätt. Vi ska pranka någon. Det kan vara vilket prank som helst. Det kan vara så här, fan vad snygg du är, jag ska bara. Men de ska fan gå på det. Jag ska lura brallorna av någon nu alltså. Jag ska lura brallorna av en ryss att säga att han gillar kuk. Två. Joels time börjar nu. Åh. Hallå då. Nej igen. Ja men du är för Sverige för fan. Ej, vänta lite nu. Jag är inte. Oh my god. Nej, den här kommer aldrig gå att lura. Den kommer aldrig gå att lura. En jänkare alltså. Ska lura Donald Trump. Donald Trump. Hey, sup dog. Sup dog. Okay. Sweden? Yeah, Swedish, yeah, bro. Swedish, bro. Very Swedish. Bro, are you guys on like a podcast or some shit? Nah, but we like making like woof. We're making content for like TikTok. Oh, that's dope. Well, yeah, I hope it goes good for you guys. Yeah, but I want to know. Okay. Sweden. Yeah, I want to teach you a word in Swedish. All right. Do you want? Okay. You want to say hey in Swedish? Okay. Yeah, balle. You look like a book. Oh! Yeah. Bella. Yeah, but I love you. Okay, say, jag gillar snippa. Jag ligglar snippa. Oh! Han ligglar. I love you. Oh! Jag klarade det, men det var inte så bra prank. Men det var ju för fan nöddesperat situation liksom, fattar du? Nu är det din tur, varsågod, ta musen och rodret och pranka. Om en tjej säger jag ska DJ nu, vad tror du de menar då? Så? Ja. Aha. Lärde mig igår på sexualkunskapen. Yes. Matte ska... 3, klick. Hej, det är så bara. Det är WC. Det är prankad, det är ju Matte. Det är Joel. Nej, det där var inte ett prank. Det var verkligen inte ett prank. Gå vidare nu. Om du fuskar så här mycket i min jag video. Jag fuskar inte. Du fuskar. Vi gjorde ju om alla jag fuskar i din video. Nej, alla fuskar i, alltså när du fuskar i min video. Alla skrev det att du var. Och så sa jag att jag fuskar och sen så gjorde du om. Nej men jag skiter i jag. Klo! Det är fan lik. Du, jag får berätta en liten spännande grej. Ja. Det finns någonting som heter sjösten, va? Eller sjösten abborre. Vet du det? Ja. Det finns inte. Det var prank. Det finns oh inte. Oh my god, vad dålig prank. Jag är klar. Alltså, du är så jävla dålig. Du lyckades göra det sämre än mig. Du lyckades pranka sämre än mig. Ägg! Alltså, ägg du är. Vi har ju ligger lika. Så här grisig var du i min video. Du är ingen fusk. Jag sa bara att du var jävligt dålig. För du sa du kommer så här varje gång jag vinner över dig så kommer du alltid med så här bara men... varje gång du förlorar så kommer alltid du med en jävla ursäkt. Jag, men jag skiter i egentligen vinsten, det är bara det. Och där var tiden ute. Ha kul. Ha kul. Så där klarar vi faktiskt. Så då slipper jag edita in två bokstäver här. Eller ja, jag kan lägga in de två här.
Vi har O fortfarande. Ja. Det är fan en applåd. Det här är fan en applåd till oss. Okej, nu är det ett litet specialsegment. För ni som har sett de gamla videorna, de förra videorna, ni har ju sett att vi försökte få... Men vad gör du? Det var mysa! Ni som har sett de gamla videorna, ni vet ju att vi har försökt få folk att skippa. Och båda fick noll båda gångerna. Det gick inte att få folk att skippa. Nu ska vi köra den som får flest att skippa. Fast denna gången så får man inte störa den andra, okej? Okay? Så jag ska gå ur bilden. Jag ska vara här borta. Du får göra vad du vill. Emelie, fast jag ska börja så jag vet inte varför jag sa det. Ut i huset. Jag ska leda dit vara så ointressant som möjligt och få så många som möjligt att skippa då. Och den som får flest att skippa vinner då. Okej, okay, 3, 2, 1, klick! Och man får inte skippa själv också. Hem. Tja! Hallå? Han är död. Hur mår han? Går klockan på armen, eller? Åh! What the fuck? Det här är Bibeln, by the way, så om du gör en jävla demonic power, I don't claim that negative energy. Det här är fan läbbigt alltså. Blinka 2 gånger om du är under pistolhot. Jag tror fan han är död. Så fan! Kan du skippa någon gång? Varför då? Hej Johan! Jo, hur mår du? Johan! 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 Fy fan, Matte Smuss. Jag är ju någon liten jäkta. Ha kul! Ha kul! Ha kul! Ha kul! Du fick en, eller fick den sen? Det var ju lag, det var ju lagg i början. Fast jag fick en som skippade. Efter tiden började så var det en kille som försvann från min skärm utan att jag klickade på någonting. Så det är en jag fick. Okay, det kanske var lagg, det kanske var, det gills liksom. En. Nej, men, Så nu ska jag dra. Mm. Så varsågod, scenen är din, Mattias. Och så sätter jag timer. Yes. Nej. Jag tänkte att det var det här. Nej. Nej. Skojar du med mig? Vad sjukt. Nej. 10 10 11. Alltså du skojar. 17 18. Ge back. Jag är bara här för att säga att jag har vunnit över Johan. Yeah. Wow! Nej, men du skoj. Väckte vi dig nu? Nej. Väckte vi dina föräldrar? Ha? Han bannade oss i 300 timmar! Va? Och så ser man den bilden. Nej men du skojar, du har blivit avstängd på chatten. Jag får nästan peja för det. Alltså. Det här får du fan peja. Ja. Vulgärt eller obscen beteende. Ta nu. Hej. Han bannas den jäveln. Ska vi se, är vi anbannade nu? Ja, vi är tillbaka! Vi är tillbaka igen! Fast yes. Vi inte borde. Sitt skrevet kvickt för att stilla krigsbehovet. Tänk nu när vi träffar han igen. Fy fan vad ja, då sitter vi bara så hela tiden. Nej, då ska jag be han swisha mig. Ja, ledigt. Äntligen har du släppt. Nu har du lyckats, så här, någon lyckas klara en challenge som den andra inte klarar. För det har inte hänt på typ 2 videos nu. Jag har OM, Matte har bara O fortfarande. Så nu går vi över till nästa challenge. Få en jävla snap med jävla gång i nästa challenge. För det är dags att försöka få en snap. Utan att bli bannad. Vet vad jag kör! Okej, nu ska vi se. Vem är 18 plus? 18 plus? Nej. Jag kan ju ta någons mamma också. Mm. Kan jag. Hej, vad heter din mamma? Eller hur gammal är du? Jag är 07. Och så kommer ens mamma in där också. Ja, det var ju det. Hej! Det var ju den jäveln! Det var den jäveln! Hittan!
Vi hittar han som babblar oss. Det går inte. Han ser oss. Fortsätta hålla på och trakassera folk såhär. Han måste bli skita. 18 plus. Tja, är du 18? Vadå? Är du 18? Ja, jag är 18. Nej, hur gammal? Hon sa precis. Är du 18? Jag är 18. Ja, men alltså, jag frågar bara. Ja. Nu ser ju... 1-8. Ja, 1-8. Det här verkar inte gå. Ja, nej, jag undrar om... Hallå, är ni typ sådana här youtubers eller? Nej, men jag undrar men om du, jag skulle... Fråga. Nej, du får inte hålla på att störa nu. Okej, jag har en fråga till dig. Och det är om du skulle kunna skriva din Snapchat kanske i chatten. Nej, jag använder bara klicka alltså. Det här var det slut. Nej! Det var så fucking nära. Vad sa du skulle skriva den precis? Skulle du skriva din Snap? Tänkte du? Nej, jag kommer inte skriva min Snap. Jag använder bara kick alltså. Du använder bara kick! Kick! Nej, jag var så här nära. Så här nära. Du var inte nära i och med att hon inte ens använde Snap. Nej, men tänk om hon gjorde det. Då hade jag ju haft den nu. Nej. Jo, och tänk om hon inte fucking fan. Akta på den. Ja, okej. Din tur. Jag tror inte du kommer klara för nu hittar jag den enda på hela jävla Ome som har fucking E18+. Och du kommer inte hitta henne igen. Okej, okay, Matte får sina 2 minuter. Jag klarar det inte bara. Matte får sina 2, eller det vet hon. Men, eller va? Matte får sina 2 minuter nu. 1, 2, 3, kör, boom. Tja, hur gammal är du? Inte 18. Ja, gissa. Du är 18+, nej. Hoppas jag. Jag är 08. Ja, ja, alltså, hej, hur gammal är du? Om man får fråga. Mycket yngre än dig. Ja, det är du. Hej, du är du 18 år? Jag är 18 år, ja. Får jag adda din snap? Ta inte med mig. Får jag adda din snap? Nej, men vi blurrar ansiktet. Men får jag ta din snap? Jag blir lite, okej. Okay. Skriv den gärna. Skriv inte. Varför förstör allt mitt, game? Tack så mycket. Tack. Fan vad jag blir jävligt glad alltså, det är klart. Nu tänk om hon bara typ stavar fel eller något och så skriver hon om det så här och så handlar hon inte. Fan! Okej, okay, jag blev slaktad i ännu en challenge och nu leder du. Jag har O med T. Nej, vad har jag? Helvete vad du slaktade mig då. Ja. Fan. It's all about the D-band. Vi har dealat lite nu. Mm. Om jag vinner... Då blir det lika. Då får du 2 bokstäver och jag får 0. Exakt. Om du vinner, då ska jag betala de där 109 kronorna för bannen. Exakt. Om du vinner. Mm. Okej. Okay. Det går jag med på. Ja. Och du är bara swisha, det kan vara alltså en krona. Alltså swisha din förälder. Mm. Vi vill vara lite good guys nu. Ge pengar till dina föräldrar. Mm. Jag vet inte vad fan det känns väl, det är väl säkert, de har säkert fått pengarna från föräldrarna. Ja. Så det kommer vara helt onödigt. Tiden börjar 3, 2, 1 och boom. Hej, det är så fake. Va? Det är så fake. Nej. Jag jobbar faktiskt med Rädda Barnen. Och jag undrar om du skulle vilja kanske slänga slant till din förälder. Okej, okay, absolut. Skulle du kunna göra det på Swish nu? Ja, ja, men vart är Swish-nummer då? Fort. Nej, alltså till din förälder. Till min förälder? Ja. Okej, okay, men vi har ett problem alltså. Vad har hänt? Jag kanske har Swish-belopp alltså. Vadå Swish-belopp? Nej, vänta lite. Swish-gräns? Men ditt kan du swisha den här. Ja, men då får vi göra en sak först alltså. Vadå? Vem är trumman? Vad är trumman? Ja, det blir ingen trumma. Ingen vad vet att trumman. Där var den där jäveln igen! Oh, den där jäveln! Jag hatar han! Hej! Har du Swish? Ja. Kan du swisha din mamma eller pappa vänta. En valfri summa just nu? Jag känner igen dig, vänta. Jo, men jag kan berätta allting om du bara swishar inom 28 sekunder till din mamma eller pappa. 1 krona, 2 kronor. Ja. Kan du göra det snabbt? Ja. Nej men skynda! Jag håller på! Men vad du håller på? 12 sekunder! 9! Kom igen! 5! Jättestressigt! 4! Men nu 3 sekunder! 1! Fuck! Va? Vadå fuck? Vadå fuck? Det var precis vad man kan godkänna, jag svär på mamma. Visa mobilen!
Ja, den är inte klar. Jag har inte klarat det. Nej! Jag vet inte. Okay. Jag känner igen dig nu, vänta. Ja. Hittar du den här Joen-snubben? Ja, Joen-snubben. Du gör den här sagan med Keku, va? Sagan med Keku. Ja. Det är jag. Jag såg det vidare, så jag har aldrig skattat så mycket i hela mitt liv. Vad ser du? Det där är nice, det där är nice. Men du får det gött. Mm. Ja, men ni med. Ja, hejdå. Hejdå. Jag klarar det inte, men det är inte över där. Nej. För du måste klara det. För att jag ska få tillbaka mina pengar. För att du ska få tillbaka dina pengar. Så att jag förlorar challengen, men nu hänger det på här om jag får spara mina 109 spänn eller om du får dem. Matte får 2 minuter från och med nu! Hej! Har du Swish? Nej, det är ju du med trumman. Tja, skulle du kunna swisha din mamma eller pappa? Varför summa? Och du... Ja, vad ska skriva? Du kan ju skriva att det är från dig att du, fan, jag älskar dig typ. Och sen... Vi drar till farsan, fan. Ja. Ja, men det är bra. Det går ju på tiden nu, så att jag vill inte stressa dig, men det är... Okej då, vi löser detta. En kron. Vi är så check. Fitta, du glömmer oss. Nej, du måste skynda. 26 sekunder! Skynda! Nej, chilla, jag löser det. Löser du eller ditt? 20 sekunder! Nej, skynda! 15! Men han är inne inte! Jag vet inte, jag är inne i det. Tack som fan. Jag förlorade idag. Jag kommer gå för fucking comeback nästa gång. Men grattis till Mattias. Tack. Man vet att man har packat upp dygnet när Dolly Gaming har lagt upp en ny video.